Hej och välkommen till en videorecension som ska handla om Super Mario Brothers till Nintendo Entertainment System från 1985. Det är ett plattformsspel där spelaren styr spelets huvudperson, Mario. Det går även ut att spela som Marios bror Luigi som är spelare nummer 2. Det går ut på att springa genom banor som kryllar av fiender, block med frågetecken som kan komma till hjälp och rör som kan leda någonstans. Det förekommer även att spelaren måste simma i vissa banor. Sammanlagt finns 32 banor uppdelade i 8 världar. I slutet av varje värld kommer spelaren till ett slott där han eller hon måste besegra spelets boss, Bowser, och rädda prinsessan Peach och hennes folk. Super Mario Brothers är det första spelet jag spelade som barn och tyckte att det var jätteroligt med en handkontroll som kan styra. Jag har spelat uppföljaren och varit ett stort Mario-fan sedan dess. Spelet är simpelt gjort, men är kul för nostalgiker som växte upp med tv-spel på 80-talet. Följaren Super Mario Brothers 2 och Super Mario Brothers 3 är bättre än Super Mario Brothers när det gäller spelplägg och grafik. Det roliga med spelet är att det finns hemliga ställen som kan ta spelen snabbare till slutet av spelet som en genväg. Till exempel bana 1-2 hittar genom att åka på plattformen, upp och hoppa till stenblocket och gå till ett hemligt rum bestående av 3 rör och välja warp. I bana 4-2 står spelaren tegelblocken vid det här stället och sen kommer en växt upp som spelaren kan klättra upp och sen komma till det hemliga rummet och välja warp 8. När jag som barn spelade Super Mario Brothers och klarade ut av de tidigare världarna trodde jag att jag klarade ut spelet, men det visade sig en svamp som berättar att prinsessan finns i ett annat slott. I ett av slotten som jag spelade kunde jag inte klara av eftersom vägen tog inte slut. Jag fick veta i Game Boy Color-spelet att man klarar banan genom att gå i en slags kombination för att klara banan, vilket jag inte förstod tidigare. Kontrollen är enkel. En styrkors styr spelaren, B-knappen skjuter och kan göra att spelaren springer snabbare och håller knappen nedtryckt och styr vänster eller höger knappen. Och A-knappen hoppar man med. Det är fantastiskt att spelet såldes i 40 miljoner exemplar och är idag det näst mest sålda spelet efter Wii Sport som sålts över 75 miljoner exemplar. Spelet finns även med i Super Mario All-Stars till Super Nintendo, Super Mario Brothers Deluxe till Game Boy Color, Super Mario All-Stars 25 Anniversary Edition till Wii och finns även till Game Boy Advance och Virtual Console. Betyg till Super Mario Brothers blir 3 av 5. Tack för att ni tittade och se gärna fler recensioner här på YouTube. Hej då! Damn!